Tjena gubbar! Tjena. Är det bra? Är det live eller något? Det är live. På vad då? Vad är vi live på? YouTube eller? Vart är vi live? Instagram? TikTok. TikTok live är det. Vad heter ni? Sean Banan. Nu är Dreamhack igång! Okej, mina damer och herrar, nu har vi precis landat på Dreamhack. Det här är nice alltså, det är lite såhär barndomsdröm att vara här. Akta skylten där. Oj. Alltså, vart vill du börja? Ska vi gå till montern eller vill du se alla gamer eller du får... Ja, men visa oss runt. Ja, visa oss runt. Det här är ju gamers julafton kan man säga. Alltså, det är spelnördarnas... himmel, ja, kan man säga. Det är det. Det är ju det, det är ju det, på riktigt alltså. Det är så jävla kul att se utanför den flera timmars långa kön med folk som går och bär på datorer och skärmar och föräldrar som släpper med deras ungars stolar och allting. Det är så fett att se. Häng med. Jag älskar er! Jag älskar dig! Kanske får gratis mat sen, fan. Okej, mina damer och herrar, nu ska Tadros här lära er ett lifehack. Ett av de säkraste sätten att skydda sig mot hackare och skadliga webbplatser är att använda sig av en VPN. Och till er som har bott under en sten eller inte vet om, nu ska Tadros lära er vad en VPN är. En stor shoutout till dagens sponsor som är CyberGhost VPN. Och vad står då VPN för? VPN betyder virtual. What the fuck, jag kan inte säga det. Virtual. Nej, vad är det? Säg chewing gum. Vad är det för sak? Säg chewing gum. Chewing gum. Chewing gum, det säger så säger du chew. Ja, virtual. Virtual. Bra. Virtual. Okej. Okay. Så vad står då VPN för? Jo, det står för Virtual Private Network. Med CyberGhost VPN så går all din trafik genom en VPN-tunnel. Din IP-adress är dold och din data krypteras, vilket innebär att du kan surfa säkert. Och något som är jävligt smidigt är ju att CyberGhost VPN är tillgänglig till alla plattformar. Windows, macOS, iOS och många andra. CyberGhost VPN har en non-log policy som betyder att inte ens de sparar vad du gör på nätet. Ingen data eller ingen liksom... ingen aktivitet sparas från deras håll, vilket är dunder verkligen. Tack vare CyberGhost VPN så kan du få tillgång till geobegränsat innehåll. Du kan också hitta bättre erbjudanden online. Och du kan spela spel som är blockerade i din region. Du kan skydda din identitet genom att hålla din data krypterad. Och du kan till och med få tillgång till blockerade bibliotek på över 40 streamingplattformar. Så som till exempel Netflix, Amazon Prime, Disney Plus och många fler. Till exempel så har Netflix i USA 40% större utbud än Netflix i Sverige. Så du behöver bara ändra din onlineplats på CyberGhost VPN från Sverige till USA. Man kan säga att du nästan flyttar dit online liksom. Det är ju nice. Och när du har gjort det så får du tillgång till USAs utbud på Netflix. Och man älskar ju att ge tillbaka till familj och vänner. Så med det här kan du skydda upp till 7 stycken enheter åt gången som du då kan dela till familj och vänner. Och du har också 45 dagars pengarna tillbaka garanti och 24/7 kundsupport. Det är ju helt riskfritt. CyberGhost VPN har gett mig det bästa erbjudandet någonsin. Bara 1,94 euro i månaden, vilket motsvarar 20 spänn i månaden. Och 4 månader gratis, vilket är 84% rabatt. 84% rabatt? Det är ju typ gratis. Det här är ändå sjukt. CyberGhost VPN har över 84 miljoner användare. Och det är ju just för att det är så lätt att använda. Och välbehövligt liksom. CyberGhost VPN har 5 stjärnor på Trustpilot. Så det är ju definitivt en av de bästa VPN:erna på marknaden. Boom. Så glöm inte att ta del av det här bomberbjudandet som är exklusivt för mina prenumeranter. Erbjudandet hittar ni högst upp, fäst i mina kommentarer. Och det finns en länk i beskrivningen. Så mitt tips är att skydda dig idag. Och då vet ni vad jag menar. Alltså skydda er på nätet. Det här alla företagen ställer ut. Okej. Okay. Här uppe. Det finns ju alltid från, det är alla möjliga inom gamingbranschen. Så här är det bara företag. Här är företag, du kan gamea, du kan ha med typar, du kan nu automera. Du är oss på Bearbells, det är inte, det är alla stora företag. Så det står ju uppställt överallt, massa olika Playstations, challenges, utmaningar, massa produkter, det finns allt alltså. Och jag är ju här med Bearbells, så jag ska ju stå med Bearbells. Vi ska bjuda på lite bars och lite shakes och
bara har det jävligt nice alltså. Myser bakom kameran, är du sjuk eller? Det här är vad folk ska utmana mig. Det här är du. Vad sa du Tadros? Var du Sveriges bästa nattduellenspelare? Jag tror utan att överdriva så är jag Sveriges snabbaste på det. Okej, okay. Så att alla som utmanar dig, hur många kommer du vinna? Av 100? Du vinner 99 eller? Ja men 90% eller vad? Du vinner 90 av 100? Ja. Okej, okay, då får vi se hur många priser då. Förlorar du 90 av 100, då har vi inga priser kvar. Nej, det är det. Det är så här pinnar som lyser, och ska man fånga dem när de börjar lysa. Och jag tror att jag är Sveriges snabbaste på det där. Så jag ska utmana lite gäster. Gäster? Jag ska utmana lite folk här, och vinner de med mig, då får de lite bars. Åh jävlar! Kallar de blixten! Det där var lite väl aggressivt alltså. Tadros, han är duktig i nattduellen, det är han. Ska inte ta från han. Du får den. Den är så jävla fin alltså. Varsågod, grattis. Okej, vi har en del skor här också. Jag ska lägga upp en bild i mitt flöde på Instagram nu. Så vinner man över mig i nattduellen så kan man vinna Sprillans nya skor. En Dunks Panda till exempel. De här vill jag ha alltså. Okej, nu ska vi se om folk kan imponera på mig. Lyckas de imponera på mig så får de lite bars och milkshakes. Det här ska bli spännande. Sen lite senare vi ska göra det ultimata P-testet. De som vet, de vet. Kolla en sån. Jävlar, fråga vad han gör. Spring och fråga. Fett imponerande handled. Can you speak English please? Fett imponation handled. Lyckas du dra en hallå så får du en badare. Hallå! Grattis. Den var bra. Har du gjort den här själv? Nej, det är min sambo som har gjort den. Är det så? Ja, men jag tycker också det är lite spännande att alla sitter och spelar massa spel och du läser Expressen. Är det man gör på LAN eller? Nej, men... Hur fan är läget här då? Är det bra eller? Du vet, det finns ju en sån här tradition när man ska ropa hallå. Så, hallå! Tjena kungen! Kan du ropa hallå igång? Får vi se om folk svarar. Hallå! Nej, den det funkar inte. Jag såg det. Det är fan du alltså. Jag vet, jag har sett dig någonstans, men jag hade... Jävla kul! Detsamma alltså. Den legenden. Det är du. Det här har man ju alltid sett på YouTube. Tjena gubbar! Är det bra? Är det live eller något? Det är live. På vad då? Vad är vi live på? YouTube eller? Var är vi live? Instagram. TikTok. TikTok live är det. Vad heter ni? Sean Banan. Här kan du söka. Sök på Sean Banan. Där har vi mig! Sean Banan. Hjälp mig. Men din kompis ska visa. Hej TikTok. Hej. Så jävla mycket som händer. Jävla vad grejer. Vi har Stefan och Petra. Jag blev precis förfrågad om jag vill köpa en film. Jag får till och med. Det är inget att ta betalt. Men det är barnfilmer på norska. De är bra. Vi har Karsten och Petra. Ja. Den här blir bra. Ja, vi får den. Ja, tack så mycket. Kör bara. Vill du ha den här? Du får den. Det är en norsk barnfilm. Jag ger bort din barn. Jag ger en gåva och så är den bara borta direkt. Nej, förlåt. Vi tar en riktig bild. Det är trångt här också. Och kanelbullar hemma baka eller? Fan, har du bakat dem själv? Nej, gud. Vem har bakat dem då? Min mormor. Nej, är det så? Mormors kanelbullar. Mormors kanelbullar. Nej, det är fint. Jag kan verkligen tänka mig att de smakar ljuvligt. Det gör de. Vi ska göra ett litet test här på dig. Vi ska gå in på nätet bara. Google, ja. Yes. Och så kör vi ett P där. Oh, han är safe! Han är safe! Blir du nervös där eller? Nej. Inte? Inget sånt alltså, det är bara våra forrar och sånt. Det är bara forrar, helt rätt. Fortsätt med det. Stay safe. Har ni tid att tabba ut i 10 sekunder? Båda två. P där. Oh, ni är safe! Ja. Applåd! Ni rensar innan eller?
Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Jag har rensat innan, jag lovar det. Vad är det här? Någon som har byggt en egen dator i en kartong? Han har verkligen gjort det, kolla i. Vad är det för låda? Är det typ bananer eller vad det är? Är det kycklingbröstlåda? Men han har också en gasmask här. Vem är den här människan? Vem är den här människan? Woo! Oj! Streamar han? Nej. Vi har hittat en mjölkmästare här. Är mjölk det bästa att dricka när man är bra? Ja, det är väl nyttigt, men om man vill ha starka fingrar så är det väl bra att dricka mjölk. Oj, är det så? Om du gör någonting som imponerar på mig så vinner du den här Barbells milkshaken. Åh, scheisse, det kommer inte vara så lätt. Jag är banne med den bästa. Ja, men om du vinner på stensaxpåse då? Stensaxpåse. Och han vinner direkt. Jarrå. Varsågod, grattis! Tackar så mycket! Oh, du verkar ändå glad! Ja, men man är inte ledsen när man vinner något ju! Åh, oh, jävlar! Men gud! Jävlar! Oj, vad händer? Oh, är han arg eller? Ja. Är du arg? Ja, jag är jättearg. Är du arg? Jag är aggressiv. Är du aggressiv? Ja. Varför? Vad är det som händer? Berätta, vad händer? Han håller på att döda mig. Va? Seriöst? Ja. Vad ska man göra åt det här? Oj, kom igen då, kom igen. Yes! Vad tänker du nu då? Jag tänker att jag vill döda honom i verkligheten också. Okej, om ni lyckas imponera på mig så får ni en bar. Oj! Det var inte tillräckligt, kan du låta som en säl samtidigt? Jag låter. Fan, vad var det där? Vad var det där? Känner du dig stressad eller? Ja. Och liksom... Men nu håller han på att döda mig igen. Vad heter du? Vincent. Vincent. Fucking Vincent. En applåd för Vincent, gubbar. Han berättar att... Men jag kan inte längre, så jag kan inte visa det. Tyvärr. Du kan inte flyga längre. Nej. Men du är kunde. Ja. Kan du inte testa då? Nej, det går inte. det går inte. Har du inget talang? Något då? Kan du beatboxa? Kan du sjunga? Nej. Kan du... Nej. Ingenting? Nej. Ska vi försöka hinna med 5 snabba under din stress här? Viktigaste att göra på DH är? Att spela. Att spela. Om mamma kommer hit skulle jag? Spela. Spela. Jag älskar? Att spela. Varje unge äter chips tänker jag på. Spela. Det är bara att spela i hans hjärta alltså. Tjena Linus! Tjena, tjena. Vad gör du? Jag är så jävla taggad på Linus här. För Linus har ju alltid sagt i alla år att han är Sveriges bästa sniper. Så idag är det upp till bevis. Vi ska hitta en person som ska utmana dig i sniper. Försök. Men är det kontroll eller mus? Ja, nu kommer ursäkterna. Ja, men nu kommer ursäkterna. Jag måste ha kontroll. Är det kontroll som gäller? Ja. Okej. Men jag skulle ändå kunna vinna över de flesta med mus också tror jag. Men då behöver uppvärmning, så ja. Jag alltid säger. Nu kommer det mer grejer, mer jag inte ätit, jag måste på toa, jag måste göra det här. Ja, vi ska hitta någon. Vad gör du för något? Hallå, du kan inte bara ta någon prata. Hej, Jibel! Tjena! Hej. Vet du vem staten där är? Nej. Inte? Yeah, vilken tack grabbar! Jag har sett det här mer och mer, jag vet inte om det börjar bli någon trend eller något, men... Nu kommer jag se när jag har skärmen så jävla nära ansiktet. Viktigt. Alltså det är viktigt. Alltså man måste träffa HS ju. Ja. Det är helt sinnessjukt när ja. Okej, okay, jag tänker så här grabbar. Ni ser lite hemlighetsfulla ut. Ja. Vi ska göra challenge. Gå in på internet. Gå in på internet och så trycker vi P. Processing. Potatissallad och paprika. Ja, han är safe. Jävlar vad nervös han var där! Fan vad nervös han var där! Är du arg? Är du arg? Tempos heter jag. Det är så sjukt det med tangentbordet. Alla har tangentbordet så jävla snett. Ja jävlar vad snett. Och handen här uppe. Det är fan, det är coolt alltså. Hör du mig när jag pratar? Ja, du hör mig? Ja, ja, ja. Ja, är ni med då, boys, eller? Helvete, högsens då! Jag tar han! Ja, pusha B, kom igen, gubbar! Jag ska inte säga det högt, kanske. Hallå, vet du om det finns mycket brudar här på Dreamhack, eller? Ja, du har ingen koll. Varför?
Du fokuserar på spelet. Ja, jag fattar, jag fattar. Ska vi göra lite en liten test här? Är du inne på internet här? Ja. Var, förlåt att jag... Nej, det är inga problem. Om vi gör en sån och skriver ett P. Aj, aj, aj! Busted! Busted! Aj, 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 aj! Oh! Du måste rensa historiken, bror. Bror, du ska få en barnfilm av mig här. En barnfilm? Ta hand om mig. Tack så mycket. Ha det gött. Detsamma. Är den sprillans ny alltså? Ja, jag har köpt den just nu. Vad är det för fälgar? Vadå? Vad är det för fälgar? Vad är det för tum på fälgarna? Jag vet. Okay, jag ska försöka och lura folk att jag är norsk. Jag är skit dålig på norsk. Oj, hello lady! Oh! Wow, that's cool! Oj, hon springer! Hey. Hon flyr, jaga. Är den farlig? Inte så, inte idag. Inte idag? Men den kan vara. I kväll kanske? Fråga vad jag gör kväll. Spring efter frågan. Nej, det kan inte. Satt du här när invigningen var? För du sitter ju precis rakt fram. Ja, jag satt precis framför invigningen. Konfetti i hela halsen har du nu. Ja, det hör jag. Häs jag är. Du har ju fått dialekt till och med. Jag ville bara säga att jag heter YouTube. Arvid och jag älskar att spela dator här på DreamHack. För det är jättekul. Får jag bara se hur du sitter om jag så här? Såja. Såja. Och så backar vi lite. Ja, det går. Höj upp där. Och så här, in så, och musen. Ja, men den kan vara där. Känns det? Det är hemma. Ingen körkort. Ingen körkort. Det finns inte. Jag vet inte varför. Frågar någon då? Det är helt sjukt. Hallå, varför kör inte du kod? Sa du? Varför kör du inte kod? Jag håller inte på med sådana. Alltså, du har sån tur att ingen har kod. Tur? Men det är ångest. Ingen spelar kod. Ja. Tjena, tjena. Tjena. Kör du kod eller? Nej, Valorant. Är det någon som spelar kod? Du kör inte vår sömn eller? Inte. Alla kör skärmen sådär. Alltså, vad sjukt det ser ut ändå. Det ser, han är liksom bakom skärmen. Nej, men det är otroligt. Vilken jävla talang. Det måste jag säga. Ja. Jag älskar det här. Jävlar. Får jag prova någon jävla gång eller? Jävlar. Kolla vilken cool gubbe. Ja, ska vi dra eller? Ja, nu drar vi direkt. Ska vi kolla om någon spelar kod? Ja, men det är gott. Ingen kör. Jag börjar tappa hoppet alltså. Okej, nu ska jag testa den här sjuka setupen. Jag ska alltså in bakom skärmen tekniskt sett. Med händerna i alla fall. Ja. Men... musen ska vara där uppe. Nej, men skojar du? Men det är jättesvårt med skift. Ja, så är det. Så är det. Det är bra. Är det mycket spott på din skärm eller? Nej, faktiskt inte. Jag brukar torka den ofta liksom. Ja, det gör det. Om man nyser så kan det bli lite så här. Det känns som att om du blir arg liksom att du knockar skärmen där för att du är så jävla nära. Men man blir inte arg liksom. Ja, vad duktig tycker du. Fan vad rädd. Han skrämmer mig. Du är så jävla nära. Det och herre. Skojar du med mig? Jag ser musen där borta. Nu har du flyttat på skärmen här. Man har en typ lite längre bak. Det är så jävla. Där känns det bra. Okej, klockan är just nu 17.53 och Henrik som jobbar på Barbers ringde precis och bara så här. Det är kaos. Han har aldrig sett en sån lång kö i sitt liv. Jag lade ut på Instagram, jag lade ut på story och i flödet att kommer man till Barbersmontern vid 18.00 så har man chans att vinna ett par Jordans om man vinner över mig i den här nattduellen. Och det är tydligen hur mycket folk som helst. Det här ska bli kul. Jag har att göra idag. Jag har att göra. Och min energi är redan ganska låg. För att vi har sprungit runt här mycket och sånt. Så min reaktionsförmåga är inte på topp. Men jag ska göra mitt bästa. Lycka till ni som är där och tävlar mot Badros. De har fixat slides till och med. Vet du hur mycket skor folk kommer kunna vinna? Första utmanaren. Vad heter du? Eddie. Let's go Eddie, nu kör vi. Reglerna är så här. Vinner du över mig, då har du fått möjlighet att snurra på hjulet. Får du då en som heter Super Win, det är då du vinner ett par skor. Fyra. Han har den! Okej. Han kan få i hörnet. Nej! Spinn igen! Han är nervös alltså, han är nervös! Nej, milkshake! Milkshake! Det är helt sjukt. Visa vad DreamHack går för. För alla som inte har varit här, kolla hur mycket folk det är i våra monter. Det är obeskrivligt alltså. DreamHack mot 22 sammanhang!
är taggad alltså. Han har stått och gnuggat ögonen och axlar och allting. Det här kan gå hur som helst. Kör vi. Ja, vi kör vi. Låt bästa man vinna. Absolut. Grattis till skolan. Jävligt. Det är stor. Det är bra. Det här är bra skor. Bra skor. Jag vill också ha de här. Du får dem. Grattis. Glöm inte att trycka på länken i beskrivningen för att få den där dunderrabatten på CyberGhost VPN. Denna app skyddar din data medan du surfar på nätet och ger dig full tillgång till blockerat innehåll för bara 1,94 euro som motsvarar typ 20 spänn i månaden. Helt riskfritt, så tryck i länken i beskrivningen. Bim bam boom. Sådär då, då var DreamHack klart för den här gången. Jävligt spännande alltså, första gången vi var på DreamHack. Och absolut inte den sista. Kommentera gärna om ni diggar de här DreamHack-videosarna. Så till nästa år kanske vi kan vara lite längre och göra ännu fler intervjuer. Tavla ut ännu fler på skor och kanske en Tesla eller en dator eller fan vet jag. Vi kanske till och med kan testa gibbar lite dock. Ja, ska vi stanna och spela nästa gång? Ja, vi hörs då. Okej.